Ja, Pardip, hur känns det nu då att spela dina första matcher för Grunden Boys? Bra. Ja, du har ju varit med och tränat i några år. Men det är första matchen. Ja. En gång har du spelat måndag. Ja. Hur har det gått idag för dig då? Bra. Ja. Vad spelar du, back eller försöker du göra mål eller? Nej, men de ändrar. I mitten på mittfältet. Ja, det pratar runt omkring här, men så är det ju när det är fotbollsmatcher. Ja, ja. Så du har fått, det känns bra att du äntligen får börja spela matcher då, Pardip. Ja, nu missar du ingen match framöver, va? Nej, med varje gång. Ja, jättebra. Tack ska du ha, Pardip. Och lycka till nu.